Hej och välkommen till vår podcast. Idag pratar vi om ett mycket viktigt ämne. Det handlar om hur man pratar på svenska om dåtid. Många elever är rädda för det. Många kan presentera sig eller beställa på restaurang. Men så fort någon frågar, vad gjorde du igår, blir det svårt. Och just därför gör vi den här podden idag. Vi visar dig att det faktiskt är enkelt att prata om dåtid på svenska. Men vi vill säga något viktigt direkt i början. Du behöver inte perfekt grammatik. Precis. Du behöver inga långa eller krångliga meningar. Klara och enkla meningar räcker helt. Att prata om dåtid hör till vår vardag. Vi gör det varje dag, ofta utan att tänka på det. Till exempel på jobbet, med vänner eller med familjen. Föreställ dig att någon frågar: hur var din helg? Eller, vad gjorde du igår? Eller, vad gjorde du tidigare? Det är helt vanliga frågor. De kommer mycket ofta. Och just på sådana frågor förbereder vi dig idag. Du behöver inte göra något nu. Luta dig bara tillbaka och lyssna avslappnat. Gör det bekvämt och njut av detta samtal. I den här podden visar vi dig steg för steg hur du pratar lugnt och säkert om dåtid. Oavsett om det är med vänner, kollegor eller på jobbet. Vi förklarar för dig hur enkla meningar är uppbyggda. Så vet du alltid hur du kan börja. Du lär dig också enkla tips och små knep som hjälper dig att svara snabbt. Till exempel hur du bygger en klar mening även när du är nervös. Du kommer att märka att det är mycket enklare än du tror. Och du behöver inte vara perfekt. Viktigt är att du känner dig trygg och förstår hur meningarna fungerar. Till slut delar jag mitt favoritknep med er. Det är ett litet knep som gjorde min svenska mycket bättre. Det är bara en liten sak du kan göra varje dag. Så stanna kvar. Vi gör det här tillsammans. När många hör ordet dåtid tänker de genast på grammatik. På regler, tabeller och svåra former. Ja, många tänker direkt, det är för svårt för mig. Precis. De tänker på fel, på prov, på skola. Sedan kommer rädslan. Men det är egentligen inte nödvändigt. Nej. I vardagen fungerar språk helt annorlunda. Människor tänker inte i grammatik. De tänker i betydelse. De vill veta vad som har hänt. Precis. Om någon frågar, vad gjorde du igår? Vill personen bara höra ett svar. Inte perfekt grammatik. Och för det behöver du inga långa förklaringar. Många elever låser sig själva. De tänker för mycket. De letar i huvudet efter rätt form. Och medan de tänker säger de ingenting. Precis. Men här kommer den goda nyheten. Du kan prata om dåtid utan mycket grammatik. Kom bara ihåg en viktig mening. För att prata om dåtid på svenska behöver du bara 2 saker. Säg när något hände och sedan vad som hände. Precis. Jag upprepar det en gång till. Säg när något hände och sedan vad som hände. Men vad betyder det exakt? Det betyder att du först bör känna så kallade tidsord. Tidsord är ord som visar när något har hänt. Precis. Dessa ord ger din mening direkt en tid. Då vet din samtalspartner direkt att du pratar om dåtid. Okej, vi börjar med ett av de viktigaste orden när vi talar om dåtid. Ordet är igår. Igår är helt enkelt dagen före idag.
Det ordet använder man mycket ofta i vardagen. Till exempel idag. Idag är det onsdag. Då var det tisdag igår. Och dagen före det heter i förrgår. Det var måndag. Så kan man minnas det lätt. Precis. Det tycker jag är väldigt hjälpsamt. Jag tänker alltid på min egen vardag. Idag är jag här, igår var jag på jobbet och i förrgår var jag kanske hemma. De här orden hjälper mig att ordna mina tankar. Jag vet då direkt när något har hänt. Ja, och det är just poängen. Om någon frågar dig, vad gjorde du igår? Behöver du inte fundera länge. Du kan helt enkelt börja med igår. Till exempel, igår var jag hemma. Eller, igår jobbade jag. Det är helt vanliga meningar. Nu tittar vi på tidsord som ligger lite längre tillbaka. Ett mycket viktigt ord är förra veckan. Ja, det ordet använder jag väldigt ofta. Särskilt i vardagen eller på jobbet. En vecka består av 7 dagar. Från måndag till söndag. När vi säger förra veckan menar vi veckan före denna vecka. Du behöver inte veta exakt vilken dag det var. Ordet räcker. Precis. Du kan till exempel säga, förra veckan var jag mycket upptagen. Eller, förra veckan hade jag mycket att göra. Nu pratar vi om helgen. Helgen består av 2 dagar. Lördag och söndag. När vi säger förra helgen menar vi helgen före denna helg. Många samtal börjar just så. Någon frågar, hur var din helg? Då kan du svara, förra helgen var jag hos vänner. Eller, förra helgen vilade jag. Och om något ligger ännu längre tillbaka kan du säga helgen före förra helgen. Helgen före förra helgen är helgen innan den förra helgen. Precis. Till exempel, helgen före förra helgen var jag hos min familj. Eller, helgen före förra helgen var jag mycket ute. Samma sak finns också för veckor. Ja, man kan säga veckan före förra veckan. Det betyder veckan före förra veckan. Till exempel, veckan före förra veckan var jag sjuk. Eller, veckan före förra veckan hade jag semester. De här orden hjälper mycket när man vill vara lite mer exakt. Nu pratar vi om tidsord med år. Det använder man när något hände för länge sedan. Ja, det hör man ofta. Till exempel i samtal om jobb eller flytt. Ett mycket viktigt ord är förra året. Förra året betyder året före detta år. Till exempel, förra året jobbade jag mycket. Eller, förra året kom jag till Sverige. Till exempel kan man säga, förra året jobbade jag mycket. Eller, förra året kom jag till Sverige. Lina, jag frågar dig direkt. Vad gjorde du förra året? Förra året var ett mycket viktigt år för mig. Jag flyttade till Sverige och allt var nytt. I början var jag ofta osäker och lite nervös. Jag lärde mig mycket. Jag lärde mig svenska, träffade nya människor och vande mig vid vardagen här. Det var inte alltid lätt, men väldigt spännande. Det låter som en stor förändring. Vad var svårast i början? Språket var svårast. Jag förstod mycket, men att prata var svårt. Jag var ofta rädd för att göra fel. Och vad hjälpte dig med det? Små steg. Jag använde svenska varje dag. I affären, på jobbet och också hemma. Jag sa det till mig själv. Det är okej att inte vara perfekt. Det är ett mycket bra exempel. Du använder enkla tidsord och berättar ändå mycket. Ja, och precis så känns språk i vardagen. Ett annat viktigt uttryck är för ett år sedan. Det betyder ungefär för 12 månader sedan. Det liknar förra året, men känns lite mer personligt. Precis.
Till exempel, för 1 år sedan fick jag ett nytt jobb. Eller, för 1 år sedan var allt nytt för mig. Nu går vi ännu längre tillbaka. Till exempel för 5 år sedan eller för 10 år sedan. Det använder man när något hände för länge sedan. Till exempel, för 10 år sedan bodde jag i en annan stad. Eller, för 5 år sedan bytte jag yrke. De här tidsfraserna är mycket hjälpsamma när man pratar om sitt liv. Särskilt i nya samtal. Ja, man berättar lite om sig själv. Och man behöver inte vara exakt. Precis. Det handlar inte om matematik. Det handlar om att visa att något ligger längre tillbaka. Man kan också säga för många år sedan. Det säger jag väldigt ofta. Till exempel, för många år sedan var jag väldigt blyg. Eller, för många år sedan gjorde jag något helt annat. Den formen är mycket avslappnad. Man sätter inte press på sig själv. Precis. Det viktiga är, säg först tiden. Sedan säger du vad som hände. Till exempel, för 2 år sedan lärde jag mig mycket. Eller, förra året var jag ofta trött. Det är enkla och ärliga meningar. Och de passar perfekt i vardagen. Nu har vi pratat om år, om förra året och om saker som hände för länge sedan. Och det leder oss till en helt speciell tid. Menar du barndomen? Precis. Tiden när man fortfarande var ett barn. När man var liten. Det är ett känsligt ämne för många. Ja, man pratar om det väldigt ofta. Till exempel med vänner. Eller när man vill lära känna varandra bättre. Då frågar jag dig direkt, Erik. Hur var din barndom? Min barndom var lugn. Jag växte upp i en liten stad. Växa upp betyder att man blir stor där. Precis. När jag var liten lekte jag mycket ute. Jag var ofta ute med vänner. Det låter så mycket frihet. Ja, då hade vi färre tider. Då betyder på den tiden. Tidigare. Och vad gjorde du gärna som barn? Som barn spelade jag gärna fotboll. Jag var ute nästan varje dag. Det hör man ofta när människor pratar om sin barndom. Ja. Många säger, när jag var liten lekte jag mycket. Eller, som barn var jag väldigt aktiv. Aktiv betyder att man rör sig mycket. Precis. Jag var också ofta med min familj. Familjen var då mycket viktig för mig. Då är här ett bra ord igen. Ja. Man säger då när man talar om en viss tid i det förflutna. Och när man vill jämföra något. Precis. Man kan säga, då var allt enklare. Eller, då hade jag mindre stress. Det är mycket typiskt. Ett annat viktigt ord är barndom. Barndom är tiden när man är ett barn. Alltså innan man blir vuxen. Precis. Man kan säga, min barndom var fin. Eller, min barndom var inte alltid lätt. Det hör man också ofta. Nu har vi lärt oss många tidsord. Ord som igår, förra veckan, tidigare eller då som hjälper oss nu. För nu handlar det om typiska frågor som folk ställer i vardagen. Precis. Frågor som kommer väldigt ofta. På jobbet, med vänner eller när man lär känna nya personer. Och många elever är just rädda för dessa frågor. Ja. Men med tidsorden vi lärt oss blir de här frågorna mycket enklare. En mycket typisk fråga är, vad gjorde du tidigare?
Den frågan hör man ofta när man talar om jobb eller liv. Precis. Och här kan du svara helt lugnt. Du behöver ingen lång berättelse. En kort mening räcker. Till exempel, tidigare jobbade jag som säljare. Eller tidigare studerade jag. Eller helt enkelt, tidigare arbetade jag i mitt land. Det är klara svar. Precis. Tidsord först. Sedan säga vad som hände. En annan mycket typisk fråga är: hur var ditt liv innan? Det låter kanske svårt, men svaret kan vara mycket enkelt. Till exempel, mitt liv var tidigare lugnare. Eller, mitt liv var innan helt annorlunda. Eller, innan hade jag mindre stress. Dessa svar är väldigt personliga men inte komplicerade. Precis. Man kan också jämföra något. Till exempel tidigare och idag. Ja, du kan säga: förr var mitt liv enklare. Nu är det stressigare. Det är ett mycket typiskt sätt att prata. En annan fråga är: vad gjorde du före ditt jobb här? Den frågan kommer ofta på jobbet eller med nya kollegor. Precis. Även här hjälper samma struktur. Till exempel, innan arbetade jag på ett annat företag. Eller, innan gjorde jag något helt annat. Nu har vi pratat om typiska frågor och korta svar. Ofta handlar det om enstaka händelser. Men väldigt ofta talar vi också om rutiner. Allt som saker som man gjorde regelbundet. Precis. Rutiner betyder saker som var samma varje dag eller ofta. Till exempel morgonen. Många berättar gärna hur deras dag började förr. Ja, det känner jag igen. Man säger då till exempel, förr steg jag upp tidigt. Precis. Eller, förr drack jag alltid kaffe på morgonen. När vi talar om rutiner i dåtid använder vi ofta enkla verb. Verb som gå upp, klä på sig eller äta frukost. Precis. Till exempel, jag klädde på mig. Eller, jag åt frukost. Det är väldigt vardagliga meningar. Ja. Och därför är de viktiga. De hjälper dig att lugnt prata om din gamla vardag. Jag ger ett exempel från mitt liv. Förr steg jag upp 7:00. Sedan klädde jag på mig och åt frukost. Det låter väldigt tydligt. Ja, och det är inte svårt. Det är korta meningar, en efter en. Man behöver inte lägga allt i en mening. Precis. Hellre flera korta meningar än en lång. Efter frukosten gick jag till jobbet. Eller, efter det gick jag till skolan. Efter det är också ett bra uttryck. Ja. Efter det visar ordningen. Först det ena, sedan det andra. Det hjälper när man berättar. Precis. När du pratar om rutiner kan du använda ord som alltid eller ofta. Till exempel, förr jobbade jag alltid 8:00. Eller, jag gick ofta till jobbet till fots. Det visar tydligt att det var en rutin. Nu när vi har pratat om rutiner tänker man ofta automatiskt på förr och nu. Ja, det händer av sig själv. Man jämför. När jag tänker på min barndom säger jag ofta: förr var livet väldigt lugnt. På vilket sätt lugnt? Jag hade få tider. Jag steg upp och lekte bara. Mycket ute, mycket rörelse. Det känner jag igen. Förr hade jag också knappt några bekymmer. Det känner jag igen. Förr hade jag också knappt några bekymmer.
Sedan kom skolan. När jag var liten gick jag till skolan varje morgon. Som barn hade jag också en fast skoldag. Precis. I min barndom var skolan en stor del av livet. Ordet barndom använder många när de talar om denna tid. Ja. Barndom betyder tiden när man fortfarande var barn. I skolan lärde jag känna många vänner. Jag med. Förr tillbringade jag mycket tid med klasskamrater. Klasskamrater är personerna i samma klass. Precis. Efter skolan lekte vi ofta tillsammans. Hos mig var det liknande. Som liten gjorde jag läxor på eftermiddagen. Läxor hör för många till skoltiden. Ja, efter det hade jag fritid. Fritid är tiden utan skola. Under min skoltid gillade jag särskilt idrottslektionen. För mig var det musiklektionen. När man talar om det använder man ofta tidsord. Till exempel, förr när jag var liten eller under min skoltid. Dessa ord visar direkt att vi talar om dåtid. Precis. Man kan säga, under min skoltid var jag ofta trött. Eller, som barn var jag väldigt nyfiken. Nyfiken betyder att man vill veta mycket. Det passar bra till skolan. Då var mycket enklare. Jag behövde knappt bry mig om något. Idag är det annorlunda. Ja, idag är vardagen full av uppgifter. Arbete, tider, planering. Man tänker mycket mer. Precis. Förr levde jag bara för stunden. Nu är allt mer ordnat. Förr var livet lugnt också för att jag hade lite ansvar. Ja, det är en stor skillnad. Som barn behövde jag inte fatta beslut. Jag visste vad som hände. Skola, lunch, läxor, lek. Det var det normala flödet. Precis. Vardagen var tydlig. Och det gav trygghet. Det minns jag också. Förr visste jag alltid vad som kom härnäst. Morgon, stiga upp, sedan skola, sedan tid med vänner. Och på kvällen hem! Ja, den rutinen var enkel. Och den var densamma. Innan vi går till nästa punkt, som för mig är den viktigaste, vill vi ta med er. Tänk en stund på er egen barndom. Hur var er barndom? Var den lugn eller mer livlig? Hade ni många vänner? Eller var ni gärna ensamma? Ni behöver inte skriva en lång berättelse. 1 eller 2 meningar räcker helt. Till exempel, vår barndom var fin. Eller, min barndom var lugn. Eller, när jag var liten lekte jag mycket ute. Skriv en mening om er barndom i kommentarerna. Det är en bra övning för att prata om dåtid. Och också en bra övning för att tänka på er själva. Det finns inget rätt eller fel. Alla upplever sin barndom olika. Viktigt är bara att ni skriver eller pratar. Så blir ni tryggare. Och det är precis det som är poängen här. Nu vill vi ge er ett tips som verkligen ändrade allt för mig. Ett tips som låter enkelt men ger mycket. En dag började jag skriva dagbok på svenska. Från början var jag osäker. Jag trodde att jag behövde speciella ämnen eller perfekt grammatik. Men det stämmer inte. Jag skrev inga långa texter, bara min vardag. Till exempel skrev jag: idag gick jag upp tidigt. Jag jobbade. På kvällen var jag trött. Inget mer. 3 korta meningar. Just det var nyckeln. Det tycker jag är jättebra. Många tänker direkt på långa texter och stora känslor när de hör ordet dagbok. Ja, precis.
Men min dagbok var ingen roman. Den var som en spegel av vardagen. Stiga upp, jobb, mat, sömn. Saker som händer varje dag. Och jag märkte. Det är exakt det vi pratar om i verkliga livet. Om någon frågar, vad gjorde du igår? Berättar jag det jag redan skrivit. Det betyder att ditt huvud redan känner meningarna. Precis. Skrivandet hjälper hjärnan. Meningarna finns redan där. Och när man ska prata blir det lättare. Jag provade det senare också. På kvällen skrev jag kort hur min dag var. Till exempel, idag var jag på jobbet. Jag hade mycket att göra. Jag var trött på kvällen. Det tog bara 2 minuter. Ja. Och det är viktigt. Det ska inte vara stress. Ingen kontrollerar det. Ingen läser med. Man tränar dåtid helt automatiskt. Ord som idag, igår eller på kvällen kommer av sig själva. Och även känslor. Precis. Jag skrev ofta, jag var glad. Eller, jag var stressad. Eller, jag var lugn. Det hjälper mycket för man lär sig prata om sig själv. Och det är i slutet allt man behöver. Om ni kan beskriva er vardag kan ni också prata om er dåtid. Oavsett om det är på jobbet, med vänner eller i småprat. Därför säger vi tydligt. Att skriva dagbok på svenska är en game changer. Inte krångligt, inte perfekt. Innan vi säger hej, då vill vi bara snabbt säga tack. Ja, tack för att ni tog er tid och lyssnade ända hit. Vi vet att det inte alltid är lätt att lära sig svenska. Och att tala om dåtid kan kännas konstigt i början. Därför hoppas vi att ni idag känner er lite tryggare. Kanske har ni märkt att ni redan kan mycket mer än ni trodde. Ni har hört att er vardag räcker. Att era historier är viktiga. Och att ni inte behöver perfekta meningar för att bli förstådda. Om ni gillade det här avsnittet blir vi glada för en like. Det hjälper oss att fortsätta podden. Och skriv gärna i kommentarerna. Till exempel, vad var nytt för er idag? Eller vad vill ni lära er härnäst? Kanske vill ni prata om framtid? Eller om känslor? Eller om typiska samtal i vardagen? Vi läser verkligen era kommentarer. Och många av våra avsnitt kommer direkt från era idéer. Om ni vill får ni gärna dela podden med andra. Kanske med vänner som också lär sig svenska. Tillsammans är det ofta lättare att lära sig. Och glöm inte dagens lilla tips. 3 meningar om dagen räcker. I dagboken eller bara i huvudet. Idag, imorgon, steg för steg. Vi blir glada om ni är med nästa gång igen. Till dess önskar vi er mycket lugn i studierna. Och mycket mod när ni pratar. Vi ses snart. Hej då och tack till er!